Idag så tänkte jag en kvällsrutin för att jag vet att ni vill ha en och jag ringde en annan video det liksom. Men jag kommer göra en liten speciell eller vad man säger. Utan jag kommer typ vlogga lite ikväll. Men sen kommer jag ändå visa vad jag gör innan jag går och lägger mig eller vad man säger. Det är inte så jättemycket och inte heller så jätteintressant. Men jag vet att ni vill ha kvällsrutin och morgonrutin. Men morgonrutin får jag spela in någon gång på helgen om jag orkar. Plus att alltså både min kvällsrutin och morgonrutin är inte så speciell. Jag gör knappt någonting innan. Men jag har i alla fall lite jag tänker visa. Jag tänkte bara säga nu att jag kommer fortsätta lägga upp 2 videos i veckan som jag har sagt. Men de kommer inte vara på speciella dagar. De kan komma lite när som helst. Och det är mest för att jag vill kunna lägga upp 3 videos i veckan ibland om jag hinner. För att ibland har jag liksom en extra video som då måste vänta en vecka innan. Och då tänker jag att jag kan lägga upp den då. Så jag kommer lägga upp 2 videos, det är garanterat. Men det kan komma liksom på måndag och en torsdag. Så jag kommer helt enkelt lägga upp videorna när jag är klar med dem. Det var bara det jag tänkte säga. Men jag ska i alla fall sätta mig och kolla lite på YouTube nu. Så jag ska gå ner och käka någonting tror jag. För att jag inte ätit sen jag kom hem efter skolan. Pappa håller på liksom med kylen där nere. Så jag har liksom inte riktigt kunnat hämta mat. För han håller på att byta kylen. Eller sånt. Vi har köpt en ny kyl, jag kan visa det sen. Men jag ska nog gå nu och äta eller kolla om man är klar. Och i så fall ska jag käka. Just nu sitter jag också och kollar på Lins nya video. Amanda ska övningsköra och jag vet att min bulle är lite katastrof för att mitt hår är så himla kort och då blir det så här. Men Amanda ska i alla fall övningsköra och vi ska då köra badonken typ på vägen eller när hon övningskör. Så det ska bli nice faktiskt. Så det är jag taggad på. Men jag måste verkligen gå på toa innan när vi åker. För att jag är segway. Så vi ska gå och köpa donker och köpa lite andra grejer på Ica och sånt. Typ min frukost för att den är slut. Jag måste kissa här då. Jag ska kolla lite på Linalva. Jag får inte kolla klart på videon. Och sen ska vi gå och, eller inte gå, köra och jobba donken. Och jag har inte ätit något mellanmål så jag är rätt hungrig. Så jag hoppas att vi kör snart. Och jag ska också sätta om min bulle för ni ser att den ser katastrofal ut. Sen här börjar jag säga katastrofal. Vi sitter i bilen nu på väg till donken. Vi har precis kommit fram till donken som ligger här. Vi har varit köpt McDonald's nu och vi ska då in på Ica och handla någonting. Vi kom precis hem från då när vi var ute med båten tänkte jag. När vi var handlat och sånt, allting. Så vi ska då käka nu och sen tänkte jag ta bort min smink och gå in i duschen. Tror jag. Jag har precis käkat och jag tänkte sätta mig och redigera. Nej, det tänker jag inte alls. Plugga på mitt prov imorgon. Så ska jag det nu och sen ska jag nog antagligen gå in i duschen. Jag har precis pluggat ett tag nu och Hugo är här bredvid mig och myter. Och jag tänkte då ta bort mitt smink. För jag ska snart in i duschen. Och jag tar alltid bort det typ innan jag går in i duschen. Och har sällning. För att jag får aldrig annars bort i duschen. För jag ser liksom inte. Jag har ingen spegel eller någonting sånt där. Och förlåt förresten om jag har någonting i bakgrunden. För att Hugo sitter och smaskar på sitt äckliga ben i min säng. Så jag ska ta bort mitt smink. Så ska jag gå in i duschen. Ska jag ta bort din smink? Förlåt för en lite rörig video, men jag vet att ni vill ha en kvällsrutin så jag tänkte att jag kunde spela in en sån. Men jag ska i alla fall gå in i duschen nu, tror jag, om inte någon är inne. Det är nog någon annan inne så jag ska vänta på den och sen gå in i duschen tänkte jag. Så alltså jag kom precis ut från duschen, alltså verkligen för 5 minuter då. Jag har bara hunnit borsta mitt hår lite grann. Jag vet inte om jag ska göra det när det är blött. Men jag var tvungen att göra det nu alltså. Men jag ska ta den här oljan. Jag tror jag har berättat om det i någon vlogg någon gång. Det är då en olja som får ögonbrynen och ögonfransarna att växa. Så jag tar liksom en vanlig sån här borste. Och om ni inte har sett min vlogg så är det Hugo som har bitit sönder den här.
Men jag bryr mig inte så jag använder den ändå liksom. Så försöker jag då komma åt lägga cellspegeln så den ser lite bättre. Alla hårstrån, alltså jag borstar dem uppåt så här. Och sen gör jag likadant på mitt andra ögonbryn. Så, och sen gör jag då typ nästan likadant på ögonfransarna. Eller inte riktigt, det är lite svårt att ta på ögonfransarna. Jag ska försöka visa detta på bästa sätt nu. Så jag måste gå väldigt nära. Jag tar upp, oj det här ser jättegott ut. Jag tar upp så här ögonlocket där. Och sen tar jag den här på fransarna. Och jag försöker komma under, eller liksom precis vid kanterna så här nere. För det är där fransarna växer, så det är liksom där man vill få det på. Så där, då var jag klar med det. Och vänta, idag är det onsdag. Ja, det är det. Så jag har på mig den här i exakt en vecka, för jag fick denna onsdagen på sportlovet. Så nu är det då en vecka och min ögonbryn ser ut så här. Och jag kommer hålla på med detta en månad och se om det blir något resultat. Om jag inte ser någon skillnad efter en månad kommer jag antagligen inte fortsätta. Eller jag kanske gör det någon gång ibland, men jag kommer inte göra det lika mycket som jag gör nu. För det känns helt onödigt att liksom fortsätta med det om det inte händer någonting. Och nu tänker jag faktiskt att jag ska ta lite ansiktsmask. Jag får göra så här. Jag brukar aldrig göra det på kvällarna. Alltså när det är skolan. För att jag orkar inte, jag är lat person. Men jag tänker att jag gör det nu för videons skull. Eller vad man säger. Så jag ska nog ta lite ansiktsmask. Och sen plugga lite till och... sen äter Maggi-kake kanske. Jag kommer nog ta den här som jag fick av Siri i julklapp. Det är så här, någon peel off. Den är blå, jag har bara svarta. Så jag ska testa den här nu tänkte jag. Så där, jag tror ansiktsmasken är klar. Eller, ja den är det. Jag ska slänga den här kladdiga grejen. Ska ta typ en handduk här och torka av mig på. Jag tog inget så här, jag satte inte upp mitt hår eller någonting. Vad är det nu? Oh my god, kolla! Jag är helt dyngsur här där mitt hår har legat. Jag är ner i köket nu och jag ser jättekonstigt ut. Jag måste jag inte prata. Men så här ser förresten en kylint. Jag vet inte om ni kommer ihåg hur den ser ut innan, men det var ju... sådana här luckor som det är här var det ju på kylen också typ så att de inbyggde eller något sådär. Men nu har jag bytt för att de var jättegamla och sånt. Så nu har vi en annan. Och jag gillar den här mycket mer så. Och förresten jag orkar inte göra magkik, det tar för lång tid. Så jag tror jag ska göra, eller bara ta lite yoghurt och någonting för att jag är hungrig. Jag har käkat lite nu och så nu ser jag så att den börjat lossna lite här. Och om det var för visst jag så här för min familj sover och jag vill liksom inte väcka dem. Jag måste ta ner. Eller bara jag som inte kan sova när persienningarna är uppe typ. Eller vad det heter, persienningarna. För då är jag rädd att någon ska kolla in eller någonting. Även om jag bor långt upp liksom. Men jag ska ta bort ansiktsmasken nu. Och sen tänkte jag... aj. Bara kolla på YouTube typ. Så jag har tagit bort min ansiktsmask och jag hoppas inte det är någonting kvar i alla fall. Men jag tänkte avsluta den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Om ni får inte glömma att gilla, kommentera och prenumerera så ses vi nästa. Hejdå!